Hallå, idag ska vi virka den här miniväskan. Det är samma mönster som till pennskrinet som jag virkade för ett tag sedan. Så det är samma mönster på den här som det är på pennskrinet som jag gjort förut. Det är liknande. Väskan har ju en botten med stolpar och sen är det vridna maskor. Jag lämnar en klicklänk här uppe så att ni kan hitta mönstret på pennskrinet. Det är samma som till den här. Det ligger här uppe i hörnet så du kan trycka på. Väskan har 5 stycken varv med vridna maskor. Mönster finns till pennskrinet så det är bara att du trycker. Så att du kommer till det klippet. Det där pennskrinet. Den här väskan gjorde jag 5 varv hög. Med vridna stolpar. Och sen ska vi avsluta med ett varv fasta maskor runt om hela. Så en i varje. Runt om. Sen får du välja om du vill ha med bärhandtag eller om du ska vara en axelväska. Så fasta maskor hela varvet runt. Nu ska vi göra handtaget. Här emellan så är det 5. Så nästa. Du kan ju sätta det vart du vill, men jag har satt ut här vart jag ska ha handtaget på min väska. Så då ska vi göra smygmaskor fram hit. Och sen ska vi göra 18 lösa maskor. Smygmaska här. Smygmaska. Till det andra ska vara 18 lösa maskor, smygmaska och smygmaska. Ända bort till början av varvet. Så då ska vi göra smygmaskor. Du får ju välja hur långt du vill ha ditt bärhandtag. Jag gör 18. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hoppar över. 5. Så smygmaska. Så har vi smygmaskor, en i varje här. Till andra sidan. 18 lösa maskor, luftmaskor och sen smygmaskor. Nu har jag gjort 2 handtag och ska göra de sista smygmaskorna här. Jag lägger in en bild, en länk till pennskrinet så att du får hela mönstret. Den är jättelätt gjort. Skulle ju passa perfekt till en Barbie-docka kanske. Eller en nyckelring. Hoppas vi ses i nästa video.